Oj, det ser ju coolt ut. Kolla, kolla, kolla. Det är så här blinkar. Och där, och shit, där också. Det är så här störning. Kolla, kolla. Ja, det står i alla fall 2 minuter 14, Mörby centrum 2 minuter. 14, Mörby centrum 12 minuter. Punkt. Prick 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 24 minuter. Till centralen. Wow, klockan är någonting, jag vet inte vad det är, det är lite gubbe. Där är Elin som gömmer sig. Oh, kolla hennes coola hår. Hey, kolla, kolla, kolla. Och såhär, kolla hennes hår. Oh, kolla, hon står där. Någonting där, wow. Jag är skadad. Hon är skadad, det är en gumma som cyklar. Det här är fula stopp. Kolla, kolla, kolla. Aj. Hon såhär, skadlig. Hejdå. Jag är lite full, va? Jag är full, va? Jag är full, va? Okej, ja, det där är en gran. Det där är ett hus. Det är ett träd. Det är ett träd. Det här är skogen. Så här, ja. Det där är Västertorp. Och om man går dit, då går man mot Västertorpsvägen. Och det är så här, ja. Gonna be alkoholistställe. Där går man också till Störstloppsvägen. Det är också gonna be alkoholistställe. Men det är centrum. Och om man går dit och dit och dit och dit och dit, då kommer man hem till mig. Så kom och besök, och man kan ta i lugnet. Hej då allihopa. Nu ska jag, nu har jag jättetråkigt. Hej då. Ska jag, jättekul. Jag är blömmig. Hej då.